Hörde du, blev 29. Inte i finalen nu. Jag släppte in 2 mål under hela turneringen på hela ordinarie speltid. Vi talar om en annan fight om i turneringen förutom. Ja, jag skulle vilja säga semifinalen mot Bo. Det var också en värdig motståndare i semifinalen. De var ju väldigt duktiga. De spelar också fin fotboll. Så att det är alltid trevligt att möta sådana lag. 2-2 i ordinarie tid och så vann vi på straffar. Och vi hade ju specialtränat straffar. Så att vi... Om du får säga att styrkan, kanske jag vill säga att det var minnet också, som vi kanske bättre åt en gång. Ja, vi ska väl jobba kanske vidare med fysiken som vi har börjat jobba med i år, så att vi ska utveckla den, för vi spelar ju flickor 17 i våran serie, så där ska vi jobba mer så vi blir starkare. Men det absolut bästa det är ju vårat passningsspel där vi kan snabbt ställa om och gå till anfall. Det är vårat mål. Ja, det var jämfört hela tiden. Ja, väldigt mycket. Vad heter serien? Dalaregion F17. Dalaregion F17, okej. Okay. Så vi spelar mot 2 äldre tjejer överlag. Ja, ja, och där ligger vi 2. Efter Tyresös F17. Jag var lite snabb där. Har du någonting du vill lägga till en bra styrka med laget på en bestämd profil? Ja, det, återigen, styrkan i laget är att vi kan... Vi har så många duktiga spelare, så det är ett komplett lag. Det är ingen fara om någon av våra toppar försvinner. Då har vi spelare som kan kliva in. Vi är jättebra bredd. Och som sagt, kanske minus då, det är ju ibland det här med fysik. För vi strävar efter att spela mot bättre motstånd hela tiden. Och då känner vi att vi är lite unga än så länge. Så. Kan man ärligt tala säga det? Det är ingen svaghet. Men du jämför det, alltså, vi jämför oss ju mot de lagen som ligger ett par steg före oss i ålder. Ja. Men det var ju som vi mötte Estonia-lag i 16-delsfinalen. Ja. De sa att vi skulle utan vidare kunna spela i vår högsta division. Ja. Från Estland alltså. Ja. Du nämnde 3 tuffare som var lite extra bra. Vad heter de? Vi har... vi ser Cornelia där. Och spelar hon eller på? Hon spelar på kanten i anfallet. Höger eller båda. De växta. Ja, hon är lika bra på båda. Men hennes höger fot är hennes styrka. Det är det. Ja. Och sen så har vi Linnikus som spelar centralt mitten. Ja, vad säger de andra? Ja, det är en otrolig fotbollsspelare. Henne kommer vi få se i flera av våra landslag framöver. Och det kommer vi få se med Cornelia också. De är aktuella för att komma till. Vendela Velander. Målvakt. Ja. Cornelia Elfors. Forward. Liv Wickius in mitt fält. Ja. Och det är det stavade namn här. Mm. Ja. Ja. Vad säger vi här, Vendela? Det var ju otroligt det här. Ja, verkligen. Ja. Fantastiskt bra. Man förstår knappt själv. Jag vet inte om du är en panter i målet eller vad som händer. Jag har bara släppt in 2 mål eller någonting på hela turneringen. Har du fast lite att göra eller är du en panter i målet? Det är väl både och, nej. Nej, men vi har ett otroligt bra lag. Och jag gör ju inte allt jobb själv utan det är hela laget. Så de första matcherna har jag inte haft jättemycket att göra. Det är nu på slutspelet som det kommer mer. Men jag har haft ett bra lag som har hållit undan bollarna så att jag har inte fått så pass mycket att göra som jag har haft förut. Nej. Men... Det är tråkigt med att vara med ett bra lag. Du får för lite att göra. Ja, emellanåt så. Ja. Om du får berömma, det är en svår fråga, men om du får berömma dig själv, vad är det för typ av målakt? Är du bra på linjen? Är du bra på ner inlägg och så vidare? Jag är bra på att snacka. Idag var det lite svårt för att det var så mycket ljud runt omkring, men annars brukar jag styra. Blåsen? Jo, Nu på slutet så kom ju blåsten ganska. Fick någon kallsjuk i blåsen när du skickade? Men som sagt, då, det är det du är bäst på. Någonting du ska bli bättre eller har du allt? Man kan ju alltid förbättra allting. Mm. Men om det är något speciellt så frilägen, det är ju alltid svårt. Mm. Det tror jag. Ja, men det är fantastiskt. Ja, tack. Går vi vidare, vad säger du?
Vad vill du säga för en skön kommentar om vunnit världens första ungdomsturnering? Jag vet inte, jag tror inte riktigt jag förstår att det är sant än. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, vad har ni kommit trea förut, eller? Brons? Ja, brons. Men det var inte sant, var det annan ledare då än Tom? Var det någon annan coach då? Micke. Tom var på den. Hagström. Hagström. Mikael Hagström. Han är inte kvar än, eller? Jo, han är här. Ja, jag var det lugnt. Det går bra att intervjua er till det här. Det är ju kanon. Mm. Och vad vill du säga? Vilken var bästa matchen i turneringen? Alltså min insats menar du? Ja, det kan vara bra. Jag tänkte inte så, men vi kör på det. Det låter trevligt. Ja, då är vi nog semifinalen. Det är det, ja. Vilka matcher slog ni då? HFF. Ja, just det. Det berättade han. Ja, det var straffar. Ja. Och ni, jag tänkte att det var straff för dig. Man är väldigt nervös då, eller? Man är jättenervös. Hela kroppen skakar. Ja, men var du med och slog straffar? Ja. Bestämmer du det då innan att du ska slå åt höger eller kollar väntar du ut målvakten eller varierar det från gång till gång? Nej, jag har ett hörn som jag alltid slår i. Ja. Ja, då det ska vi inte säga här för då slår alla det. Ja. Och så är du längre om fighten och finalen och hela alltihopa. Innan nu målet är det innan. Jag vet att ni är duktiga och få det rent av. Nu stämmer vi ut att vinna det här. Ja, vi har ju förlorat två gånger. Eller vi har åkt ut på straffar. Ja. Och nu var det vår tur och det kändes som att ni var så bestämda att nu ska vi ta det. Ja, vi var det. Första 6 minuter, det var ju nästan som USA mot Japan eller något. Det är de i finalen. Ja, men vi ville verkligen vinna. Ja, det syns det på er. Ja. Ja, men så, kände ni också det eller kom ni rätt in i matchen? Var det som gjorde att ni gjorde det? För det här var, kan ni spela varje dag va? Det här är fin fotboll. Jo, men vi är ett rullande lag, vi gillar att spela på. Det är roligt ordet, rullande lag, för det är fantastiskt passningsspel. Mm. Helt grymt alltså. Ja. Vad har ni för mål nu framöver? Har ni vunnit en riktigt bra lag nu eller? Nu börjar på topp, eller slutar på topp. Ja. Vi behöver få våra spelare här alldeles strax. Ja. Nej, men vi ska väl fortsätta våra... Ja. Hålla ihop på laget och kämpa vidare. Ja, hur ska ni fira detta? Ja. Var det var med laget och njuta av stunden. Liseberg har ni redan betat av eller? Ja, Liseberg. Ja, det har vi varit på mycket. Ja. Vad är det? Trivs ni i Västerås? Har ni bra nytt på fotbollsskola eller vad heter det? Extra träning? Akademi. Ja, akademi. Ja, flickakademi. Ja, hur ofta tränar ni där? En gång i veckan. Okej, ha det gott tjejer. Tack.